Hej! Jag heter Pernilla och du är hjärtligt välkommen till min kanal, Mitt liv i mitt hus. Idag tänkte jag komma med 3 små tips som jag använder här i mitt hem. Och det första är här i hallen. När jag flyttade in här i huset så insåg jag att min hatthylla, den hänger ganska högt upp. Även jag får sträcka mig upp för att kunna hänga upp och ta ner galgar. Och då tänkte jag att min 11-åriga dotter, hon kommer inte nå upp dit. Och då kommer istället jackor ligga på golvet och så vill jag inte ha det. Så jag gav mig lite snabbt ut på Facebook Marketplace och hittade en klädhängare. Den här, 40 kronor. Perfekt tänkte jag tar den. Jag behövde ju ha någonting ganska så direkt, så jag tänkte att den blir jättebra. Sen får vi se om jag gör om det framöver. Så jag tog hem den här. Och insåg ganska snabbt att den här är helt gjord i trä. Den väger typ ingenting. Den har inte någon tyngd i botten som gör att det står stabilt. Utan bara lite sådär. Så ramlar den. Jag kan visa och hänga på en tröja. Så här. Det är liksom, wow. Det är nästan så den faller bara av det. Så jag insåg att det finns ju stor risk att den här klädhängaren skulle ligga ner på golvet lika ofta som den stod upp. Ja, tänkte jag, det var inte så skojsigt. Hur ska vi göra nu? Men det som saknas, det är ju en tyngd. För att en klädhängare, för att den ska bli stabil, så måste den ha en tyngd i botten som gör att den står stadigt. Och då funderade jag på, hur kan jag fixa en tyngd i botten på den här? Jo, då såg jag mig omkring. Och ni vet ju att barn, de har ju ofta en period i sitt liv när de varje dag kommer hem med antingen en pinne eller en sten. Och de där får man ju inte slänga, för de är väldigt viktiga. Och jag hade därför då en påse med sådana stenar som har kommit hem med barnen. Och den här följde med i flytten för att det var något av det sista som jag hittade i hallen och slängde med det. Och då tänkte jag att det här blir en perfekt tyngd på min klädhängare. Så då tog jag en sån här vanlig packpåse. Stoppade ner den här påsen med stenar i den. Så, nu är den ganska tung. Och så tog jag och hängde den på klädhängaren. Och jag valde då att hänga den på den här kroken. För när jag hänger på den här, längst in här, då hamnar tyngden långt ner. Men den ligger inte på mark eller på golvet. Utan den hänger fortfarande i luften, så den ger en tyngd till den här. Om den skulle ligga på golvet, då skulle den inte göra någon nytta. Utan nu hänger den längst här nere med massa vikt. Och då blir det skillnad faktiskt. Så om jag nu tar och ruckar lite i den här, så märker ni att den vill stå still, den vill inte ramla. Så om jag nu återigen tar min tröja och hänger på, så ska ni få se skillnaden. Och jag hänger den på samma krok här. Även om jag tar i lite här, så står klädhängaren precis som den ska. Så det är tips, att fixa en egen tyngd på en alldeles för lätt klädhängare. Så, nu har jag gått in till köket för nästa tips. Det här är mitt skafferi. Det är ett gammalt skafferi som är 60 x 60 cm med hyllplan. Och vi vet ju alla hur det är med den typen av skafferier. Saker hamnar längst bak. Man glömmer bort att de finns. De är jobbiga att komma åt. Och helt plötsligt så står man där med 8 olika paket mjöl. Varav ungefär hälften är på tok för gamla. Så mitt tips är att använda lådor. Jag ska öppna och visa hur det ser ut.
Jag har skaffat plastlådor. 2 olika sorter. En sort här, en sort här. Som jag har ställt sakerna i. Som då är lätta att dra ut. Man kommer åt sakerna här inne. Man får ju förvisso hålla i lådan. Jämfört med om man har inbyggda lådor. Då sitter de ju liksom på någon typ av skenor. Här får man ju hålla i. Men man kommer ändå åt vad som finns där inne. Och bredvid här så har jag lite såna här saker som jag använder ofta. Olja att steka i, havregryn till frukostgröten. De är enkla att plocka ut bredvid lådorna. Så har ni sånt här stort och brett skafferi så tipsar jag om det, att skaffa lådor. Och det sista tipset är även det i köket. Nu står jag här bredvid spisen och bredvid spisen här nere så har jag mitt kastrullskåp. Här hade jag tidigare mina lock liggande på ett av hyllplanen. Och grytor och stekpannor på de andra. Men så sist jag fyllde år så fick jag lite nya grytor, kastruller och liknande. Och helt plötsligt så blev det för fullt. Så antingen skulle jag vara tvungen att stapla alla kastruller i varandra, vilket skulle göra mig tokig varje gång jag skulle ta en. Eller så behövde jag få bort någonting ur skåpet. Och då tänkte jag att locken, de skulle kunna ha en mycket bättre placering. Så jag tog bort locken och då fick alla kastruller och annat plats bra. Och då funderade jag på, var ska jag göra mina lock? Och när jag då tittade lite högre upp så har jag ett skåp ovanför bänken, precis ovanför. Och då tänkte jag att det vore ju perfekt att ha locken här. Så jag köpte en sån här från Ikea. Den är gjord för att ha lock eller skärbrädor eller annat stående i. Men i deras bilder så är det mest att man ser att man har den här i såna här utdragbara lådor som de har. Men den är perfekt att ställa i ett sånt här skåp. Upp med alla lock, enkelt att komma åt. Och de ligger inte och skramlar runt som de gjorde förut när de låg på en hylla. Så det här är jag oerhört nöjd med faktiskt. Det var 3 tips från mig. Hoppas att du har det bra. Tjingeling!